63-åriga Reidar från Norge är numera bosatt på Åland och kallar sig själv för ett galonfreak. Jag gillar galon, som ni säger. Hör på det här. Härligt. Det är ju galon som är mitt liv. Och så är ju gummi och PVC, det känns ju härligt ut. Alltså det gör det, det pirrar. Absolut, det gör det. Intresset för galon startade redan för 20 år sedan då han för första gången kände galonets inverkan. Det första minnet var väl hemma i Norge. Jag var hos familjen och då hade jag nyss köpt mig en sån high-tech camo-byxa i galon. Jag gick ju rakt in i vardagsrummet, satt mig ner där och vi åt lite där och så där. Och så plötsligt så kände jag att det nästan ryckte till liksom i hela kroppen så där. Och jag blev röd i ansiktet, jag blev lite anfodd och lite, ja, jag kände att det här är lite konstigt. Så där, gärna så högt upp som möjligt. Så det känns lite längre ned här, vet ni. Underbart. När Reidar klär sig i galon får han en känsla av att vara instängd. Ju fler lager han har på sig, desto skönare är det. Det är nödvändigt för mig för att kunna leva mitt liv och känna mig avslappad och trygg på mig själv också då. Och så har vi Jewel in the Crown. Nu är det klart.